fan, spydde du eller? Det är fan fucked up. Mår du illa? Jag vet inte. Måste man ha fel på whisky? Okej, lyssna. Vi måste ha någon slags plan. Ja, absolut. För vad? För att hämnas på döden på vår kamrat Samir. Bajskorven. Ja. Ja, vadå för någonting? Ja, jag vet fan inte. Det låter som en riktigt jävla dålig plan. Vi måste hitta mördaren och... Dödan? Ja, det här rockar fan. Ja, okej, det låter ju enkelt. Såklart det är enkelt. Han ska dö. Vi ska döda han. Jävla rövhåll. Ja, har du någon idé i huvudet eller? Jag är helt idéfattig just nu. Men i världen? Okej, men nej. Alltså jag menar, vi vet fan inte ens vart han är någonstans. Men det är inget svårt. Vi känner massa som kan hjälpa oss. Så, typ vem? Typ Isak. Den lille korte jäveln från Israel. Ja, vadå då? Isak känner ingen. Han är typ bara 11. Jag tror mig. Barn är för tiden. De vet fan mer vad vi gör. Ja, okej. Okay. Jag antar att vi har en plan då. Vi får snacka med Isak. Vi borde fan skriva ner det här. Tro mig, det här är fan inte så mycket att skriva ner, oroa dig inte. Det spelar ingen roll, det är fortfarande en bra plan. Ja, men hur ska vi döda han då? Med geväret. Fan vad genialiskt. Vad ska vi göra med den då? Fan är det med henne? Jag tror precis hon hörde precis allting som vi sa. Oroa dig inte för henne, jag tror fan hon är död. Seriöst? Nej fan, hon lever fortfarande. Skit i henne. Jag måste ändå gå och kissa. Detta är fan vår revolution. Hade vi inte den igår? Då vet du när vi demonstrerade mot McDonalds för att de höjde priset på såna här jävla salladsmål. Ja, men det här är fan annorlunda. Jag tror att vi sa samma om McDonalds också. Men du är fan full. Inte för att dessa fascist, könsorätande jävla horfittorna inser att de har förlorat så måste vi kämpa vidare. Skål. Inte för att vi har något bättre för oss, du. Död åt fascister. Död åt konsumister. För Samir. För Samir, må den jäveln knulla i helvetet. Eller något.